Tydligen inte. Ja, geil! Ja, geil! Ja! Sehr schön. Hör du tandlös, var ska vi? Men det kan nog inte sein. Man ser dig knappt, du är så liten. Fin fys. Det blir kul, va? Ja. Ja. Får se på dig då. Ska du ha din, så hör du, ska du ha din kniv då? Nej, inte än. Inte än? När ska du ha den då? No. Det är hoja nu då. Hur förgänglig var det? Ja. Ja. Oh, shit, det är sånt där som man aldrig har sett liksom. Vad dyker upp. Ja. Någon som älskar... Du, vad kostar de här då? Jo. Nora, vad fick du för någonting? En cinema roll. En cinema roll. Yay. Grymt. Ja, vad säger du Ruben, är det kul på Comic Con? Ja, det tycker jag väl. Ja, det finns ju nästan lite för mycket att se, tycker jag. Alltså vi har ju bara varit här typ en halvtimme och jag, alltså, det känns som att vi inte har sett någonting. Eller vi har bara gått typ 2 meter. Ja. Helt galet. Det där skulle kunna bli en ganska bra julklapp, eller hur? Till mig, till pappa. Ah! Ja, ah, den där var ju ballad också. Ja, ja. Ja, vi kollar vidare. Vi är inte... Vanen är inte slut än. Jag ser det där Super Mario Bros. Wonder. Är inte det som är det nya? Ja, jo, det är en nya. Kan det vara? Ska vi gå och kolla? För den är ju rakt fram där. Kan inte du posa med Spider-Man? Nej. Kolla T-Rexen här där borta. Tjena grabbar, skjuta en bild. Ja. Grymt, tack så mycket. Var det bra? Det är nästan den första jag tagit min. Ja, det... ja. Wonder. Ja, det måste vi gå och snugga. It's a me, Mario. It's a me, Mario. Åh, vad roligt. Gud, fan, sådana tv skulle jag vilja ha hemma. Super Mario Bros. Wonder. Men är det alltså det nyaste då? Eller? Jag tror det här är det som släpptes i oktober. Ja, okej. Ja. Det var något som heter alla som släpptes i tredje. Gud. Åh, oh, kolla, stor Mario. Ska vi inte ta en bild på... Eller vill ni kolla på spel eller ska vi köra Mario? Mario. Vi kör Mario, ja. It's a me, Mario! Grym, skulle du vilja ha en sån här hemma, Nora? Ja. Istället för farsan. Ja. Wow. De här gillar jag när jag var liten. Det finns ju filmer med de här gremlisarna. De är skitsöta, vi ser om det finns någon Mogwai. Med den första liksom. Has it got a name, Dad? Yeah, Mogwai. What? Mogwai. I don't know, some Chinese word. I just call him Gizmo. He seems to like it. We'll be right back.
kolla vilken grym här nu då. Kolla här, de här. Så coola. Coola, där. Han var riktigt snygg. Gillar Jorgen också här nu. Iron Man. Bara 3,500 nu. Jag önskar mig en julklapp. Får jag en av dig? Nej. Ja, Gandalf. Den vita trollkaren. You shall not pass. Kan man knäppa. Den där var ju söt. Vi ska säga, det var... Man får 3 för 5. Ruben, vad tror du att Miley skulle gilla någon sån här? Kolla om du hittar någon till Miley, så om du tar en och så tar Nora en och så får Miley sen, ja. Då blir det 50 kronor ungefär. Det kan ni få mig som en liten present. Ni väljer varsin. Ja. Ska jag ta en bild på er med den där, Ruben? Vill du ha? Ja, jag kan ta en om du vill ha. Yeah, cowabunga dude! Där. Perfekt. Grym. Vi kollar. Vi kollar svärden. Absolut. Tjena. Får vi ta en bild? Ja. Grym. Tack så hemskt mycket. Snyggt. Officiell Minecraft cooking guide. Minecraft-mat. Jag såg rätt coolt ut faktiskt. Det kommer några Star Wars-gäng så här. Jo, kolla. Se vad det är. Ja, detsamma. Men det verkar vara lite Star Wars-grejer här. Undrar om någon ska hit sen då. Där var fram. Lite skadad. Vi har en high five. Cool. Ganska lång kö. Ja, en och en halv timme. Väldigt lång kö. Ja, det är långt. Herregud. Är det Heiman? Ja, det är Heiman. Grymt. Går det bra? Ja, det går bra. Ja. Hur är det? Jo, men det är bra. Ska jag ta en bild härifrån, Heiman, om du vill? Ja, absolut. Grymt. Snyggt. Tack så mycket. Ja, men faktiskt. Ja. Hej! Åh, snyggt. Tack så mycket. Att jag har hittat helt enkelt. Och det är spot on. Gud. Ja, vi har köpt prylar. Har vi gjort. Jag har fått en här. Mm. Och sån där. Köpte vi lite nyckelringar i Ruben och Miley har fått också. Frida. Och du. Alla får Frida. Ah, ja, ja, okej. Okay. Så har han en. Vänta, se om han kommer fram. Ja, ah, den där var ju skitbra ju. Faktiskt. Väldigt enkelt. Miley. Hur länge har du stått i kö idag? 2 timmar. 2 timmar? Var det värt det? Ja. Det var det? Ja. Du får träffa, hur säger man, Yumi och Tommy? Yumi och Tommy. Tommy. Perfekt. Det var cool. Nej, jag vet inte om det var.
Du, Nora, vad har varit bästa på Comic Con hittills? Jag vet inte. Att du har fått grejer, eller? Ja. Ja. Ja, jag håller med. Kan vi gå in? Ja, kan gå in och kolla det här. Oh. Massa coola. Har du sett några coola här då? De här var ju söta. Den där var ju jättegullig. Alltså en sån fast liten eller? Ja, ah, okej. Okay. Ja, kolla. Det var en ofärgad. Sådana var färgen. De var färgen själv. Så är 500 spänn. Ja, de bara tar kameran. Perfekt, tack. Yay. Vad gulligt, kolla. Luigi och Mark. Vad gulligt. Du, ska vi gå och se om vi hittar de där örhängena nu? Skulle du vilja ha dem? Ja. Ja. Så nu måste vi hitta vart det är någonstans. Alltså, jag tror det är rakt fram här någonstans. Tror jag. Jag fick det innan när vi skulle hitta. Ja, han drog iväg. Men okej. Okay. Ja. Nice. Det är min brorsa. Ha det bra. Yes! Vad fick du nu då? Får se. Alla örhängen. Får se. Ooh, superfina örhängen. Och nu har du ju hål i örat också. Det blir perfekt. Kom, vi kan ställa oss på sidan. Och sen att det är som äger till. Ja. Ska vi lägga ner det på ett bra sätt då? Hur mycket har du fått nu då? Får se. Inte alls mycket. Va? Inte alls mycket. Men nu har du fått en till gosedjur. Ja, men det var inte riktigt att du... Vilka är det? Cinema Roll och en lång squishy katt. Vad skulle vi kolla på nu då? Nu ska vi kolla på en sak runt halsen. En sak runt halsen, vi får se vad det är på någonting. Den här sitter runt halsen. Ja, nej. Det blir för mycket. Det blir för mycket. Men då vet jag vad du menar. Det kan vara bra grej att önska sig kanske. Bra grej till julklapp. Alltså vad är det för något? Du måste berätta, jag har ingen aning. Massor med Lego. Ja, det var verkligen mycket Lego. Jag trodde att det var djupare för att det var som en pool nästan. Du kan springa och bada i. Åh, oh, Deadpool. Jag ser Deadpool. Bra kram. Vill du ta en bild med honom? Är du säker? Det var ju skitbra. Nu ser jag. Det är det. Kolla vad mycket Squishmallows. Nora, det är som rena drömstället. Supersöta. Kolla Nora, det är den här. Titta. Vad heter han? Vad heter han, den där vita? Jag kommer inte heller ihåg. Supersöt. 400. Fina grejer. Men vad är det för någonting nu? Ja, men vad ska man göra med? Ser inte vad det... Vad gör man med? Jag vet inte. Nej, jag vet inte vad det är. Vilken fråga va? Med den här, ja, det var det faktiskt. Ja. Sen nu blir det 19. Det blir perfekt. Nu tar vi lite fika då. Jag tror man behöver det. Går det att ta ut och in den här? Det ska det gå att göra. Ja, men ska vi inte vänta och ta det när vi kommer hem sen? Testa. Ska vi prova nu? Får öppna nu då? Wow, ja,
ja precis, för den poppar ut bara. Det här? Så, ja, exakt. Så ska du ha, för du ser det ut sån här klistergrej där på baksidan. Perfekt, jag tror. Så vänta, får jag visa. Så det blir typ som så här. Fast med, ja. Ska vi vara kvar till klockan 6 eller? Ja. Ja, jag tror att Nadja och Einar är sugna på det också. Säkert. Jag tror det. Jag vill bara testa så det funkar. Mm-hmm. Den där var supergod, smakar. Nu tar jag en bit av bullen. Har du smakat den? Ja, jättegod. Supergod. Blåbärsmuffin, supergod. Tar du fler här? Är det? Ibland så är det så tunga fast inuti det. Det bara... är ju skitmysigt att bara sitta och titta på folk. Också. Vill du ta en bild med dem? Där har du Harley Quinn där borta. Och Jokern. Eller nej, gåtan är det. Det är The Riddler. Den här rymdgubben där. Ska du ta en bild med honom då? Nej. Mycket cool. Men då ska du prova att spela spelare då? Här. Med stora. Vill du? Ja. Bra, hoppa. Åh, snyggt. Ja, får hoppa på den där när den kommer. Tajmare. Ah, nej. Ah, nu får låta nästa. Bra jobbat ändå. Jag satt fast. Ja, jag såg det. Men han var ju så liten gubben. Nu kommer Deadpool igen här. Får se. Det är djur. Ja, precis. Man öppnar den. Får se, gör det. Där, och så kommer man lite djur där inne. Så den där vet jag att du har... Den där skulle du kunna sätta på din önskelista, eller hur? Ja, precis. Den heter Bitsy. Det var en sån där du önskade dig. De var rätt coola faktiskt. Ja, vill du ha en sån? Du får en sån. Ja, du får en. Är det bra färg då? Det fanns blå eller... Ja, det fanns kanske bara gröna då. Ja, men du får den. Det är bra. Får se. Den låter jättemycket. Ja, men det ska den göra. Får se när du kör. Vänta, stå en bit ifrån. Och så får se när du slår ut den. Cool. Ball. Prylar. Stav. Vad säger farbror Inna då? Jag tror man behöver lite vatten. Ja. Vad har varit det bästa idag då? Ja, det bästa idag? Ja. Ja, men det måste ju vara de här när man går bara i led. Så otroligt kul. Ja. Sen bara att träffa alla olika människor. Det är fan vad grymt. Alltså, det är sjukt. Ja, men så fort du gick iväg så var det någon som bara, hej! Stopp! Klappa gang! Klappa gang! Klappa gang! Hell yeah! Jag säger det bara dyker upp den hela tiden. Ja, men eller hur? Snusmumriken, ja. Precis. Jag tyckte jag kände igen. Ska du inte gå fram och säga hej till snusmumriken? Vad sa du? Mycket! Vill du ta en bild? Ja, det är superbra. Grymt. Tack så mycket. Ja, jäklar. Ja. Perfekt. Tack så mycket. Riktigt grymt alltså. Ja, ska vi köra? Ja. Absolut. Åh, du är Lego Star Wars. Såg jag först nu. Försök att få en bild med grodan när du har... Och tänd så du igång svärdet. Hej, kan vi få en liten duell med... Där. Hej.
får jag tacka för duellen. Snyggt. Tack så mycket. Bra jobbat. Mitt svärd funkar. Mycket bra. Jag såg den. Du kan inte lysa olika färger. Ja, men var det det? Ja, när man träffar det va? Visst var det så? Jo! Var det doktorn eller? Nej, det var Loke. Vad sa du? Loke var det, okej. Ja, just det. Jajamän. Ja, jag trodde det var doktor. Ja. Oh yes. Oh yes. Adja, har du börjat bli så här influencer så ska jag ta selfies? Han är grym. Här kommer Nora, här kommer ju Gandalf, eller Endalf. The Grey Wizard approaches. Ja, nej men vad säger, ska vi åka hem då eller? Ja, jag tror vi gör det, vi är nöjda. Tackar för idag, är du nöjd Nora? Ja. Ja, perfekt. Här kommer någon cool general. Oh. Wow. Får se igen då, när hoppar och studsar. Woho! Var det en riktigt bra mässa? Jo, kul! Jag tror att vi tar en bild med dig. Kan ni få ta en bild? Båda två. Gill.